Och idag är det ju midsommar. Ska det vara. Och gräset har ju växt så in i bomben mycket. Så nu måste vi klippa igen och det är ju helt, som vanligt, helt underbart för att klippa. Vi kör 2,3 centimeter. Och jag har även ställt in groomern så att den är ungefär 1/2 centimeter ovanför mark. Så att vi inte skrapar så mycket. Så att den är inställd. Och den... det ska bli så skönt det här. Det ska bli så underbart. Så får vi se vad vi gör egentligen med gräsmattan. Och en nyhet jag måste visa. Så vi tar och kolla lite. Ja, gräset har blivit väldigt grönt. Ja, det kan ju bero på de här appliceringarna med järnsulfat som har lagt ut också. Men apropå det, alltså i helgen nu, alltså för 3 dagar sedan, så la jag ut den andra given med min experimentfas kan man säga då. Det här med järnsulfat, 240 gram per 100 kvadrat varannan vecka. Och det här var då andra given som var, och jag har sett en sån... Kan man bli glad? Ja, det kan man. Man kan bli glad. Jag tycker det. Jag får lov att vara glad. Och jag är glad. Och det är egentligen det att nu har jag börjat se resultat av både järnsulfatet och att vi använt den här groomern som jag då tillverkat. Vad är det då som har hänt? Jo, man kan se att de har börjat resa på sig, alltså fröställningarna och själva vitgrön. Och man kan se det lite varstans. När jag började så var det ju så att vitgrön, den låg ju jäms med nästan i gräset, alltså nästan på jorden. Så det här är ju en väldigt markant skillnad. Och jag är jätteglad. Nu kan man ju klippa av hela tiden fröstängerna och kanske kan ha vitgrön under kontroll tills nästa år, så får man liksom successivt blir det mindre och mindre och mindre. Så att det finns ju ingen mirakelkur som gör att allting försvinner med en gång. Vi bor i Sverige, och i Sverige så finns det ingenting som finns för selektivt behandling. Alltså det finns ju inga selektiva ogräsmedel. Utan vi kör ju då med gödning, järnsulfat och med envetenhet och klippning helt enkelt. Och inte det räcker så får man använda spaden. Och apropå spaden, så jag visst, jag gjorde en sektion som jag pratade om med att gräva ur vitgrön ur gräsmattan. Och vi kan titta. Jag tycker inte det blir så bra. Det blir inte bra. Det blir inte snyggt. Titta. Och de jäklarna, de kommer ju tillbaka igen. De gör det. Alltså jag var supernoggrann på det här stället. Jag gick med och så kolla över allting bara. Och så gräver överallt. Sådär, bort allt vitgrön bara bort. Men det hjälper inte. Alltså det räcker att det är ett frö. Bästa förhållanden. Då kommer den tillbaka igen. Så att en annan strategi helt enkelt. Man kan gräva upp gräsmattan av vitgrö. Men jag känner att jag fortsätter som jag gör. Jag tror det kommer fungera på sikt. Och gräsmattan är grön. Det är ju väldigt bra. Grön och fin och frodig. Även om det är vitgrö i den, så är den tät. Den är tät och den är fri. Den är tät, den är fin. Precis som det ska vara. Det är en annan grej som det är ganska positivt också som hänt just med groomern är att jag har haft den på ungefär på 0. Alltså samma höjd som valsarna. Och den har ju typ fungerat som
räfsa. Ja, inte räfsa. Alltså jag får hitta rätt ord. Ja, alltså all färs. Alltså det finns ju inte ett dött gräs kvar nu. Alltså du har skrapat upp allt som finns ner till jorden. Och ja, det har ju också gjort nytta. Så att alla sådana små saker som man kan göra för att förbättra. Alltså det blir ju bra för allt helt enkelt. Som med det sagt så tycker jag ändå att vi tar och kollar på nästa grej. Och eftersom det är midsommarstång modell liten, bättre än inget, pryddes på då en Toro. Jag vill tacka er för att ni fortfarande sitter kvar och tittar. Även alltså önskar er den bästa midsommar någonsin. Jag ska ha min midsommar, förmodligen jag kommer klippa nu med. Jag kommer klippa överallt. Och ja, ta hand om er. Alltså njut nu. Lite vitgrön i gräsmattan. Med de här medlen som jag kör, det ska bara bort. Men gräset är grönt. Toren är tankad. Höjden är inställd. Och då finns det bara en grej kvar att göra. Vad kan det vara? Starta! Ja, hur klipper man då gräset? Alltså, det finns ju så mycket olika sätt man kan göra. Men eftersom jag har vitgröe i gräsmattan så har jag... Ja, man klipper åt det hållet först. Och sen klipper man samma spår tillbaka i samma riktning. Och så gör man det 2 gånger. Det blir egentligen att du klipper gräset åt det hållet och åt det hållet. Och alltså jag kan känna att resultatet, jag tycker det känns bra. Jag tycker det. Exempelvis här är vitgröe. Finns inte. Vitgröe här. Finns. Vitgröe där. Borta. Vitgröe här. Finns. Och alla de här kommer bli likadant. Självklart så får man inte bort allting på en gång, utan då får man klippa åt andra hållet. Men den är ganska tät. Jag får erkänna att jag höjde först till 2 cm eller 2,3, men inte nöjd. Så jag höjde till, eller sänkte då till 1,5 igen. Och grommern på 0. Ja, och det blir, ja, jag tycker det blir snyggare så här. Den är riktigt rakad, men ja, alla är olika. Jag köper detta. Det ser bättre ut med vitgrön också. Så jag kommer fortsätta med det. Så att först är det åt det hållet. Och när vi gjort det så kan vi lägga stripes åt andra hållet. Då menar jag att man lägger varannan. Man kör inte dubbelt utan man kör en gång åt varsitt håll. Jag kommer att klippa och ha det helt underbart hela kvällen. Njuta av solen. Och jag hoppas verkligen att du gör likadant. Du är ju midsommar också. Så dansa runt stången. Ha det trevligt. Klipp gräset. Njut. Och verkligen ta in de här underbara tingen. Som att klippa gräset och vara ute. Sådär. Jag har klippt hela gräsmattan. Dubbelt.
det blir väldigt mycket klipp. Men det är också väldigt mycket frön. Så det är ju riktigt bra. En full låda. Sen finns det en annan grej som händer när man använder den här groomer. Och det är det att här samlar det sig väldigt mycket dött gräs och allt möjligt sånt där bös som man inte vill ha i gräsmattan. Typ rent. Ja, det är smutsigt. Man får njuta av det här. Ja visst, man kanske har lite ogräs, men får njuta. Det kommer att försvinna med nöt och de här metoderna. Jag önskar er en jättegod och trevlig midsommar. Och jag hoppas verkligen att du har tyckt om det här. Och om ni inte har gjort det redan, så någonstans här nere så finns det en knapp, prenumerera. Tryck på den så du inte missar nästa gång som det händer någonting här. Det kommer att vara lite spännande i nästa program. Jag säger inte vad, men ni vill nog inte missa detta. Och som sagt, jag är jättetacksam att du har tittat. Och om vi inte syns snart så syns vi i nästa. Ha nu en riktigt bra dag, för det ska jag ha. Och jag kommer att lägga lite stripes nu. Nu är den ju nerskavd mattan, så nu är det bara till att köra på.